Jag brukar berätta om Jesus jämt. En del tycker att jag är jobbig, för jag berättar ju jämt om honom överallt. Men jag ska berätta om en som var jobbigare än mig. Han hette Paulus. Först var han en sån som hatade alla kristna. Jag ska slänga mig i fängelse och jag ska sparka på dem. Men sen så mötte han också Jesus. Och då blev han en sån som älskade Jesus. Och började gå på den sidan som vi är. Som älskar Jesus. Och berätta om honom överallt. Och då var det så att till slut så sa de så här till Paulus: nu får du lägga av. Och han kom till och med i fängelse. Och sen var det en massa rättegångar och grejer. Och så sa Paulus så här: nej, men jag vill komma till Rom. Där ska jag bli död. Okej, du ska få som du vill. Du ska få åka till Rom. I Italien ligger det. Han var ju i Israel, det var ju jättelångt. Och tror att de hade flygplan på den tiden? De hade inte köpt några. Eller byggt dem, han visste inte ens vad det var. Hur tror ni att man tar sig från Israel till Rom i Italien? Tar man spårvagn? Vad tror du? Ja, man kan gå. Det är fruktansvärt bra. Men det går att gå. Men det gjorde de inte. Vet du? Häst och vagn skulle man kunna ta. Också väldigt långt. Det gjorde de inte. Vet du? Det var så här. Julius hette en gubbe. Så han sa till Julius: Julius, du får ta hand om Paulus. Och så är det några fångar till. De ska du ta hand om. Se till att de kommer till Rom. Och de får inte smitta. Okej, så Julius. Och med en gång så började Paulus att berätta för Julius om Jesus. Och så tog de riktiga kompisar. Julius och Paulus. Ja, vi ska åka med denna båten i alla fall, sa Julius. Så hoppade de ombord på den. Och så sa de att det är några fångar här, vi ska iväg åt det hållet där. Men den båten gick inte ända till Rom. För de fick åka någon dag med den. Sen bytte de till nästa båt och till nästa båt. Och så var de på väg till en ö som heter Kreta. Och vet ni, det blåste nästan ingenting. Och hade de motorbåt, tror ni? Segelbåt. Seglet hängde bara som en sexa. Och det gick så här fort ungefär. Tänk att åka till Rom i den här hastigheten. Det tar lång tid, ska jag säga. Det var riktigt sån fjärtvind bara. Det var ingenting. Så de åkte sakta framåt och sakta framåt. Så kom de till en hamn. Och så var det någon som sa: alltså jag tror det börjar bli sent på hösten. Jag tror inte vi ska segla längre. Och Paulus, han sa: nej, vi ska inte segla längre nu. För att om vi fortsätter nu så kommer det gå illa. Och båten kommer sjunka och vi kommer drunkna. Det kommer inte bli bra. Ja, men vad vet du om det? Du är ju fånge. Vad har du för yrke då? Ja, jag kan göra tält. Ja, då ska du inte komma och snacka om väder. Vad säger du som en styrman? Ja, vi åker. Vi tar i alla fall båten en bit till den hamnen där borta. Det är en bra hamn för vintern. Så de kastar ut. Och Paulus tänkte: okej. Så åkte båten iväg. Och när de hade kommit utanför piren och de var en bit ifrån land så där, då hände en grej. Det började blåsa något fruktansvärt mycket uppifrån land på den ön. Rätt ner på båten så hela båten började luta sig, va? Och de åkte fort. Och nej, det var det värsta blåsen. Och hela båten krängde efter båten när de lutade sig mycket. Och det gick så fort. Och det rann in vatten i båten. Och de fick till slut kom de i skydd bakom en liten ö. Som i alla fall kunde bärga, för livbåten där bak hade nästan ramlat i. Så de fick lyfta upp den och knyta fast den. Men när de kom förbi ön så blåste det ännu mer. En riktig jättehöststorm. Så hela båten åkte iväg. Och han som stod och styrde, han hade ju så här stor ratt, va? Han rejält, han orkade sig för att hålla upp båten. Men det sa: det går inte. Och hela båten lutade sig. Den höll på att vänta. Vad ska vi göra? Vi får ta ner seglen. Så de började ta ner seglen. Och då gick det lite bättre. Men då började det gunga för det var så höga vågor. Och hela båten drev iväg. Så de slängde in någonting som heter drivankare. Det är som stora påsar, kan man säga, i vattnet. För då åkte båten saktare. Och låg lite mer till. Men de drev iväg bort ifrån land. De hade ju tänkt gå in på Kreta och vara där över vintern. Men nu drev de ut till havs jättelångt. Och det var så dåligt väder. De kunde inte se solen. Det var mörka moln och jag tror att det regnade. Och alla frös.
tvärt i båten. Och det hade börjat rinna in vatten i båten också. Och sjömännen var ju ganska vana vid sådär. De tyckte det var lite häftigt i början. De började ösa ut vatten och sådär. Men en del som var passagerare, de mådde ju illa. Har ni åkt båten någon gång och mått illa? Inte så kul. Och det höll på hela dagen. Och de åkte iväg så här. Och de kunde inte komma in till hamnen. Och det blev natt. Alla sa, åh, det ska vara på natten nu då. En del fick kunna lägga sig. Kunde man sova för hela båten gunga så här. En del kunde sova lite. Men de flesta inte någonting. Nästa morgon var det lika dåligt väder. Och nu såg kaptenen så här. Vi måste slänga grejerna över bord. I vattnet med dem. Så att vi inte sjunker. För nu hade båten börjat bli så tung av allt vatten som hade kommit in. Och släng resväskorna först. Han tog sina resväskor och slängde i dem i vattnet. Och det blev lite bättre. Ja, ni får ta den där säcken här också. Ja, de slängde i säcken också. Ja, det blev lite bättre. Det var en sån storm. Så sjömännen till och med som var vana, de blev rädda. Och det var en dag, de höll på i 2 dagar, i 3 dagar. Det bara stormade och hela båten på att bryta sönder ett havet. Det gick så lång tid att till och med Paulus tänkte, nej, Gud, han måste ha lämnat mig. Ska jag dö här ute på havet? Jag skulle ju berätta om Jesus. Hur ska detta gå nu? Det står i Bibeln så här att han kände att allt hopp var ute. Det gick flera dagar. Stormen var så hård. På natten såg de ingenting. För det var bara så inga stjärnor. På dagen såg de nästan ingenting. För det var moln och man kunde inte navigera. För när man navigerar på den tiden, alltså styrde, så måste man veta vad stjärnorna var. Så visste vilken kurs man skulle ha. De bara seglade iväg. Men en morgon så sa Paulus, hörni, lyssna på mig! Och alla de var ju, när hade de ätit så dåligt med så att de var ju så matta och trötta. Ja, vad är det då? Ni skulle lytt mitt råd, sa Paulus. Jag sa ju att vi inte skulle segla ut den för det skulle bli storm. Och kolla vad det blivit. Ja, det har blivit storm. Just det. Men vi ska inte tappa modet. För i natt kom det en ängel till mig ifrån den guden jag tjänar. Han jag känner, han som jag sitter i fängelse för. Han den guden som finns och funkar. Det är samma som vi tror på, va? Han som finns. Ja. Och han sa så här till mig. Du, Paulus, du ska inte vara rädd. Du ska komma till kejsaren i Rom. Inga problem. Men båten måste gå förlorad. Men Gud ska se till att ingen drunknar och dör ihjäl. Så det är inga problem. Men gör som jag säger bara. Okej. Man dumt inte lyssna på han från början. Men okej. Sen när de hade varit ute och drivit i 2 veckor. Kan ni fatta så länge 2 veckor är man ute på sjön? Så börjar sjömännen skissa dem ner i vattnet ett rep för att se hur djupt det var. Det är bara 10 meter. Vi måste vara nära land. Såg ingenting. Och så kollade de efter en stund till. Nu är det bara 5 meter djup. Vi måste vara nära land. Och nej, vänta. Tänk om hela båten åker rätt upp på land och bryts sönder. Hur ska det gå då? Vi måste slänga in mer ankare. Så de slängde in ankare bak i båten för att bromsa den. Och så var det några sjömän som tänkte, vi smiter. Vi sticker härifrån. Så de smet bak till livbåten där bak. Och hoppade i den. Och skulle precis hissa ner den. Så sa han, vad ska ni göra? Vi ska bara ut och ro lite och slänga in ett ankare där framme istället. Men det kan ni göra där framifrån. Ja, men vi tyckte det var kul att sitta i båten. Då sa Paulus, nej, de får inte smita för då kommer folk att dö. Då kapar man av linan till båten och de kom upp igen. Så sa Paulus, nu gör vi så här. Här är lite mat som vi har sparat. Ta och ät. Så tog han upp brödet och sa han, tack gode Gud för maten, amen.
Så bad han till Gud. De andra trodde ju inte på Gud. Så bröt han och så käkade han. Ta ni också, det är jättebra. Vi behöver ha mat nu för nu blir det lite jobbigt en stund. Och de andra började äta också och då fick de lite nytt mod. Men det var några vakter som tänkte så här. Nu om alla kommer ner i vattnet här så kommer ju faktiskt, nu ska vi se här. Ska ni kanske gå ner här tror jag. Ni får gå ner där tror jag. Bra. Och om fångarna kommer i vattnet då kommer de att smita. Så jag tänkte vi slår ihjäl dem. Men Julius han vill ju rädda Paulus. Nej. Kommer inte på fråga. Jag tar ansvar för de här, inga problem. Och rätt var det så sa det pang! Och de blev jätterädda allihop. För nu hade båten gått på grund. Rätt in i en vik. De såg land där borta. Man hade försökt styra in den men nu sa det bara pang! Och båten satt fast. Och vågorna kom i bakifrån och slängde sig upp över båten. Så båten började bryta sönder. Då sa Paulus, okej, nu gör vi så här. Nu hoppar vi i vattnet och tar tag i någon brädbit eller någonting och så driver vi i land där och så ses vi på land. Allihop. Okej. Och då var några sjömän som kom fram. Ursäkta. Jag kan inte simma. Nej, men då får du ta den här stora brädan här. Håll hårt i den bara. Och så hoppar de in i brädan. Och så drev de in i land. Och en efter en hoppade i vattnet och kom i land. Och så tittade de ut på båten. Och då såg de hur vågorna kom på båten och bröt sönder den. Och till slut sjönk den till båten. Och när alla kom upp på land igen så stod de där. Och så räknade de 1, 2, 3, 4, 5. Jag tror det var 237 om jag minns rätt. Som hade varit med på båten och stack iväg. Och när de räknade nu så var de på pricken 237. Det hade blivit precis som Paulus hade sagt. Båten hade gått förlorad men ingen hade dött. Och när de kom in så fick de veta att de hade kommit till en ö som heter Malta. Och så var det några som bodde där. De kom in och tänkte, oj vi måste hjälpa er. Så de gjorde en brasa där, för alla var ju jätteblöta. Och det var på hösten så de frös ju lite grann. Och så gjorde de en brasa där och så stod han och värmde sig där omkring. Och Paulus han hjälpte till, han skulle slänga in en gren i brasan. Och när han tog upp en gren så kommer det en orm. Och hugger tag i armen. En giftig orm. Och de som bodde på ön och sa, okej, vi förstår. Det där måste vara en mördare eftersom ormen dödar honom. Men Paulus, han bara skakar på och sticker med det. Så fortsätter han. Och ingenting hände. Det var en giftig orm. Normalt skulle man dött av det bettet. Men inte Paulus, för Gud var nära honom. Och då började alla kolla. Va? Dör han inte? Och då så sa Paulus, ja men jag jobbar för Gud i himmelen. Och han har omsorg om mig. Och då började alla komma och vadå Gud? Vad berätta? Och då fick jag inte berätta om Jesus för allihop. Och så berättade man kunde göra. Så var det en som var sjuk där. Då bad de för honom. Och vet ni, då blev han frisk. Häftigt va? Och så var det en till som hade en rik Maltas mest förnäme man. Han bodde där borta. Och hans pappa var sjuk. Och då gick de till honom. Och så bad de för honom så han blev frisk också. Och då var det ju så bra. Trots att de hade kommit absolut dit de inte skulle. Så blev det ju ändå väldigt bra. Båten blev förlorad. Men ingen hade dött. Man hade räddade allihop. Och nu kom de ju till Malta. Och nu fick Paulus predika och berätta om Jesus på Malta. Och han fick ju be för de som var sjuka. Och Jesus var ju med och gjorde dem friska. Så många där började tro på Jesus. Fantastiskt va? Ibland kan man tänka så här. Och för Paulus hade nog tänkt så här. Nu ska vi åka till Rom och så ska jag få bli frikänd. Och sen ska jag fortsätta och göra vad jag ska göra.
Men det blev inte allt som han hade tänkt. Utan det blev katastrof. Han fick ju åka båt som höll på att sjunka. Han höll på att dö. Det står till och med i Bibeln att han hade tappat allt mod. Han hade gett upp Paulus. Och ibland kan jag också känna så här att när det går dåligt att det funkar inte någonting. Men när det är så, för man känner så ibland faktiskt, då kommer Gud alltid att puffa på mig och säger, jag är nära dig varenda sekund. Gud är aldrig det. Jesus har ju sagt så här, jag är med er alla dagar intill tidens slut. Och det hade han sagt, det gäller Paulus också. Och det gäller dig också. Ibland kan det vara så att bara för att man är kristen och tror på Jesus så behöver det inte alltid vara lätt. Nej, det kan vara svårt många gånger. Men Jesus har lovat att alltid vara nära. Och det betyder att vi kan vara trygga vad som än händer. Därför att vi är i Guds händer. Vi kan vara trygga vad som än händer för att vi är i Guds händer. Men man kan vara rädd, men vi kan vara trygga. För Gud har omsorg om dig. Han vill dig